Här är tejpen på. Nej, vänta, det är 12. Nej, jag fixar inte. Ta den själv, jag är klart. Hon tänker lyfta en tejpen. Jag skyller till sjukkont. Vi ska hämta bilen. Aj, som satan. Hallå, jag heter Zunken, jag behöver hjälp. Ja. Helt löst. Ja. Jag bar en tung grej. Jag bar en tv. Alltså jag är så jävla trött. Utvecklingen går att det är större och större tv-apparater. Det är tyngre att bära. Och det kostar mindre och mindre. Fan, det är ett helvete. Jag pallar inte med det mer. Fick problem, jag skulle sparka in en dörr förra helgen. Hög direkt, högerknäet. Så. En knapp på klacken, tryck inte på den för det är ett gömme jag har i hälen.